kul att vi fick komma. Du ser ut av viss rutin på det här faktiskt. Ja, jag klattar på väggarna. Det kanske blir lite så. Ja, men det är bara Patrik Sjöberg där borta. Ja. Det är han, jag har glömt hans 2,42 nu, så jag tycker han är lite över det. Är det promillehalten? Det är promillehalten. Jag vet inte, det kan vara. Peter! Vadå? Det är målat över. Nej, men det gör jag inte. Nej, det är bara föräldrar där lite grann. Det är perfekt. Det är lite mindre, så. Ja. Så, vad fint. Det är grymt. Ja, vad snyggt. Ja. Det får vi tacka för. Biffen, du får också upp och kladda. Alltså, jag vill vara här borta. Nej, men du får skriva där. Du är anställd och Inflame, så skulle det se ut om det. Herregud, där borta. Du kan inte skriva bredvid Timo Räisänen, och nu tror folk att jag jobbar för honom. Nej, men jag tänkte jobba för det svenska landslaget i fotboll. Okej, då förstår jag. De behöver ju inte träna. De har tränare till de här grabbarna. Det var någon som ringde in här häromdagen och sa att vi skulle snacka om en som skulle bli ny tränare. Och massa förslag hit och dit. Jag föreslog Lillbabs, men det följde inte så god jord som det heter. Barbro hör inte vad hon tänker, sa hon en gång när vi samcheckade Lisbeth när hon spelade på roll då. Vad sa hon? Barbro hör inte vad hon... Nej, Barbro hör inte vad hon sjunger, sa hon. Kom in, hennes assistent. Han är 2,42 lång, jag är 1,86. Ja, men vi ska väl säga så då? Ja. Hej.